systrar och bröder. Jag ryker, jag klöder. Wow, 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 wow. Hej, minns du mig? Ja, jag tänkte skaffa sån där internetsida alltså. Och jag läste det i en sån där gratistidning att det är framtidens melodi alltså. Så jag har kontaktat en kille alltså. Såg en annons då så. Man kunde få hjälp med det där med internet. Då ska vi se. Då börjar vi här med hur vi ska lägga upp sidan. Tänker vi börja skissa tillsammans här. Varför ingen dator med det? Vi börjar bara så här lägga upp en skiss lite enkelt. Det kan vi göra själv. Sitta här med papper och penna. Mm. Har du någon utbildning? Jag är hemsideprogrammerare. Det låter jävligt suspekt alltså. Vi börjar här först. Vad ska den heta? Vad vill du liksom ha någon band? Vad heter ni? Vet inte vem jag är. Anders Andersson. Just det. www. Mm. Nej, jag heter inte www. Jag heter Anders Andersson. Inga jävla V. Vad vill du ha på sidan? Vad du tänkte? Du vill ha låtar då? Egna musik? Du, fan, jag har en fråga alltså. Jag funderar på det här med internet alltså. Ja. Har du någonting med det här med sms att göra? Nej, det kan ha. Man kan skicka, du kan ha det som tjänst på något sätt. Fan alltså, jag har haft en jävligt jobb. Nu ska jag inte lasta dig med det här alltså, men fan månader inte det min för detta fru alltså. Hon är jävligt lack för att jag inte hört av mig på ett tag och sådär alltså. Mm. Ska snacka flera timmar. Vet du vad vi gör? Jag lägger upp ett förslag på den här helt enkelt. Ja, precis. Och sen så har hon tjatat att jag inte hör av mig va? Nej, jag tänkte Anders bara, du vet det kostar ju ändå, vi tar ju betalt med timmar. Och sen så var ju, och sen hände ju det där jävla jobbig grej alltså. Okej, Anders. Jag måste faktiskt gå nu, men... Okej, det är en stil. Men jag lyssnar gärna. Det är bara att jag jobbar. Det är datavärden. Ja. Okej, men då ringer jag i veckan. Okej, kul. Fint. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Trevlig kille. Och sedan gratis.